Hej hej, Revloggen här. Idag så ska jag testa mjölkchoklad. Och de som jag testar är Faser, Marabou och Cloetta. Och Cloetta, den har inget tillsatt socker. Då ska jag hälla upp chokladen i de här små muggarna. Då så ska jag ta och blanda runt alla de här när jag har en ögonbindel på mig. Och det är för att jag inte ska ha någon aning om vilka chokladbitar som ligger i vilka muggar. Ah, så. Så, nu har jag absolut ingen aning om vilken som är vilken. Den var god. Den hade en stark chokladsmak. Det gillar jag. Den här var lite kladdigare än den första tycker jag. Men den var också väldigt god. Men jag tycker nog att den här ändå är lite bättre. Den här var god. Den här var nog den bästa hittills. För att den var bra konsistens. Ja, den var väldigt krämig. Det är gott. Och lagom mycket choklad. Den längst, hitåt, tycker jag var bäst. Det var Faser som jag tyckte var godast. Hej då!